Shalom shalom hizb amlach kemay tsanikum Hejsan Guds folk, Guds frid vare med er. أنا حاوكم صلاح الدين مسحاوكم سيم نزبلت معلت زخون زبلت أقل بالبرنامج حزنا متينا لنا. Det är Broder Saladi med Broder Sam med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. اللهم إنك فولق على ناي سلام هزب زبلي. Och dagens ord det är ett folk av frid. هزب أملاق ناي سلام هزبيو. Guds folk det är ett folk av frid. نخون فكرة عبزا مدري أقداس هزب أملاق. Så i den här skapelsen som vi ser, de viktigaste det är Guds folk. مصحف قدس كزارب كودو ماتيوس 10. Om vi kollar i Matteus evangeliet kapitel 10. تاو 10 خلطة خمزبل. Från vers 12 står det så här. نابيت مسأتكم سلام بولو اتابيت نز اتبقى انتو خوينا سلامكم يحدرا زي تبقى انتو خونت جنا سلامكم نبخاتكم يملس. Och det står så här från vers 12. Och när ni kommer in i ett hus så hälsa det. Och om huset är värdigt ska er frid vila över det. Men är det inte värdiga ska er frid återvända till er. رأيو نابزو خونة بيت كتاعتو خونكم سنة بيت سلام نعاكم يخون بولو يلقويتا. Det står vart ni kommer in så hälsa det hemmet frid. انت دا نتي هبنا زلنا سلام تقبيلاته which means نحنا انت دا تقبيلاتنا اتابيت سلام كنبا نخلينا نتابيت مالتي. Så det betyder, och om det hemmet tar emot vår frid, om den tar emot oss, så betyder att det friden kommer vila hos det hemmet. نتابيت سلام نعاكم بولون قبلنا خلو قويتا خمزة نحنا زلمنا سلام تاجركم كيت وصلوا. Så när Herren säger till oss, hälsa det hemmet frid, tror inte det är det vi har blivit vana när vi har växt upp, när vi ser vad frid är hemmet. زوهاب سلام لنا. Vi har ett frid som vi kan ge vidare. نتبيت زخون سلام سخنبون خلينا. Vi kan ge frid för det hemmet vi kommer in till. سلنزي انت زي تقبلهم سلامكم نباهم يملسيلو. Och det är därför det står, om de inte tar emot er, låt er frid återvända till er. مخنياتو اتا اب كروسوس نبر سلام نعنا توهيبنا. Och det är för att det frid som fanns i Kristus har kommit till oss. كمتي يسوس ابزاتو سلام نعاكم كبل كله سلام زخون لهم زنبره. Så som när Jesus kom in till ett plats och när han sa, låt min frid vara med er, friden var hos dem. حجدما ز سلام بدق غير ينسبزو. Och det är på samma sätt nu genom hans barn han ger den här friden till andra. إذا سلام زي نايت عنا سلامي. Det här frid det är hälsa. إذا سلام زي نايبل تقنا سلامي. Det här frid det är en framgångsrik hälsan. إذا سلام زي كمن فسنا كساب سجانا كل انتنانا بدحن كان برزق سلامي. Det här friden gör att vi kan inifrån ut vi kan leva ett liv hälsosamt. إذا سلام زي عالم بفوتشون كتبودي تقل سلامي. Och den här friden kan inte världen ge det till någon. قدوسان راح يزوم وزلو سلامي. Det är endast det heliga som har den här friden. مصحف قدوس يوحنس 10:24. I Johannes evangeliet kapitel 14 vers 27. سلامي أحد قلكم سلامي ون أهبكم علىكم إذا أنا زبكم زلخوس كم تعلم تهبكم أيكونن لبكم أي شبرن أي سنبدن. Det står så här, frid lämnar jag åt er, min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger er. Låt inte era hjärtan oroas och tappa inte modet. واو ريخم يسوع كريستوس سلامي أهبكم من أحد قلكم من الله خيلنا. Så Jesus har sagt till oss, jag lämnar min frid till er och jag ger den till er. ريخم بخلا الزراربا يسوع ناتو سلام بعلو بمرجون عنا هيوناير. Så Jesus frivilligt av sin egen frid har gett det till oss. سلازي حجنا كريستوس سلام أباينا بخوم يسونا. Så nu finns Kristus frid i mig och i dig. That's why كنهب نخلينا نحن. Det är därför vi kan ge det till någon. كنهب نخلينا. Så vi kan ge det. أبتعنا زي بقولوا سفرات عنا خطو دخوليهم. Så om ni kommer till en plats där det inte finns hälsa, ni kan ge hälsa. عرفت دي بقولوا بوتا عرفت خطو دخوليهم. Där det inte finns ro, ni kan gå och ge ro. مخنياتو اتي دحن دقبر سلام ناي كريستوسي ناتنا خوينيو. Och det är för att det frid som kan ge ro överallt, det har blivit vårt. نيوتكم نتعناكم نيكونوميكم ننابراكم نخلو سلام نعخابلو. Så i allt era liv, er hälsa, ert liv, er äktenskap, er ekonomi, tala ut frid över det. حزب أملاخ أكفافل تسلام ناي أملاخيم. Guds folk, det är ett folk som delar Guds frid till andra, till allt annat. سلازة أندبتكم بسبوطة تقاملو. Så advänd era läppar till rätt sätt. مخنياتو تكفافلو سراح لكم. För ni har ett arbete där ni delar av er. ناي هيفن سلام ناي سماي سلام أباهم يسون. Så himmelsk frid och ro är i er. سلازة سلام بأهم يسحلف. Så frid går via era. نسخم ناي سلام هزبي يخو. Ni är ett folk av frid. Shalom. Guds frid.